Hallå, då är vi ett avsnitt till. Eller mitt första avsnitt på Minecraft. Och så, vänta lite. Vänta. Ja. Det är något som har hänt. Eller. Och då kör vi. Ska man i värld, övliga nörd. Jag spelar in. Jag har fått plantera. Och då ska jag nu börja bygga mitt shelter sen. Jag bygger nu mitt shelter av kulesten eller då ska vi gå upp och jag är lite sjuk i dag. Hoppas att ni får täcka mig och så hugger vi lite kol. Vad lång tid. Då spelar vi. Nej, det var inte vad jag hade på. Och så då ska vi plantera. Ja. Snyggt är nog lite snabbt. Snabbt är nog lite snyggare. Lite saker. Och så då ska vi plantera så vi kan få lite tid till huset innan natten. Det ska nog vara 20 minuter så vi kan börja hugga lite cobblestone. Och
böja lite på huset så. Så. Så tar lite sånt här, sånt där, och så går vi bort den då. Ska vi se om någon kommer och äter oss en mätare. Är ni sånt med musik? Nej, jag kommer snart, så fort jag har samlat kobbel. Så vi då. Och då får vi tillbaka igen och så samlat lite. Så då gör vi och gör saker. Bygger huset. Eller kältet till natten. Ganska bra video. Jag vet inte, för det är min första jag lägger upp. Då börjar det bli lite natt. Då måste vi skynda sinnes. Där, det kommer inga får! Där, det gick slut! Vad ska jag göra? Vad ska jag göra?
Nej, jag kan chocka en liten gubbe här trots allt. Och då ska vi sätta ut facklan. Vilket snyggt lite kallt här. Jag kommer vara här hela natten så det kanske blir roligare om jag bara hoppar över natten. Så. Då var vi tillbaka. Och då ska vi kolla hur det ser ut. Oj. Oj, oj, oj.